Välkommen till Jannes pappa -podd som görs i samarbete med Hufvudstadsbladet. Dagens gäst i den här podden är finansmannen och politikern Jallis Harkimo och vi pratar med honom om faderskapet men också om hur det känns att mista sin egen pappa. Man fattar ju inte vad det går ut på sen när ens egen pappa dör och vad som sen händer liksom. Hur mycket det förändrar ditt liv och, och, och sen börjar du fundera liksom vad skulle jag kunna gjort annorlunda? Skulle jag kunna tillbringa mera tid? Ja. Jallis Harkimo, välkommen. Tack så mycket. Hör du, jag säger redan före vi börjar här att, att, att jag har små papperslappar i bakfickan. för att När jag läst på intervjuer som du har när du har pratat om faderskap okay. på tåget hit ja. så satt jag med glansiga ögon och var sådär aj, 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 aj det här kan bli, bli tungt. Du hade en kolumn som du skriver om, om, om farsdagen eller till farsdagen ja. där du skriver skrivit om din egen farsa, ja. bland annat. Osmo, visst? Ja. Hur var han? No, han var ganska det där snäll. Hemskt snäll typ. Liksom. Mm. Och, och han var ju regissör och fotograf, gjorde filmer och det där. Det där han var, var inte överhuvudtaget sträng. Han var, han var hemskt sådär att om man inte fick lov av morsan så fick man alltid lov av farsan. <laughs> för han sa aldrig nej till något. Men vi hade ganska mycket gemensamt på det sättet att, att det där han var alltid och, vi gick tillsammans på fotbollsmatcher och på ishockeymatcher. Och, på, och på, hade ett här gemensamt liv inom idrotten. Och, det där. och så följde han nog med mina också, också det där. när jag spelade. Jag spelade ganska mycket när jag var ung. det där, Bandy, och handboll, och fotboll och ishockey. Och på ganska hög nivå. Sen blev det ju ingenting av något så började jag segla. Och var det inte så att han förstod inte så hemskt mycket om segling? Men han förstod han... ingenting om segling, men han var alltid och tittade på det. Han tittade på stranden med kikare. Det, det måste ju ha varit otroligt eh, att ha en sån närvarande pappa? Jo, ja, han var nog närvarande. Det är ett sånt liv att han, inte, att han hade tid också att vara hemma. Liksom. Mamma hade mindre tid när hon jobbade i businessen och hon var exportchef och sånt där. Så hon, det där. hon hade mindre tid, men han hade mycket tid att vara med oss. No. Va, när man blir pappa så, blir det, så är det ofta så att, man, att det blir ganska hektiskt och det är ganska mycket. Och man, det, det kan ta en stund innan man får den där lugnna att man kan reflektera att vad är det som har hänt riktigt och man, man, man får fundera. Men när du blev pappa ja. så fanns det mer än tillräckligt med tid att fundera. För, har jag förstått det rätt att du var, du var på segelbåten? Ja, jag var seglad och seglade. Jag seglade runt jorden då när Lena födde i år. Och. och det där, jag får sen hem från jag det från buntade läste, och det där och får hem därifrån sen. Och, och fick se Jolle första gången och så kom han till Fort Lauderdeg sen när vi hade seglat följande etapp. Det som jag tycker att alltid, jag har alltid har sagt till mina kompisar är att man måste komma ihåg när man får ett barn så, det kommer massor med människor alltid på besök. Men mm. Den här kommer inte på besök, den kommer för att stanna och det är en sån där liksom stor grej att den där människan stannar med dig. Och han är alltid där sen. Det liksom, du slipper inte av med honom fast du skulle vilja. Någon. Men han är alltid där och, han, och du måste alltid sköta om honom och du måste alltid se till att, att han mår bra och att han att han klarar sig. Det är en sån här stor grej. Och det var ju såklart annorlunda. Sen var jag med om födseln av de där andra barnen. Ja. Men, det där, men då var det, det var liksom på annat sätt. Och jag kommer ihåg i båtradion så Snackade vi sen om namnen och vad det ska bli för namn och vad han ska heta och gick igenom de där sakerna. Och det där, sen när, sen när fick man ju en tid att vara där med honom men så måste man fara igen. och så, Sen när seglingen tog slut så hade man ju tid sen att vara. Men, men det var ganska hekt, hektiska tider. Om jag nu ångrar mig i livet så kanske det är mest att, att det där hann inte ge tillräckligt mycket tid åt Jolle. No, han ni, ni pratat om det efteråt? Har det varit sådär att förlåt eller? No, jag vaknade egentligen liksom till det här. Jag, jag, när man går sådär hemskt snabbt och gör det där så. <coughs> så det där gjorde en sån där. Äh, de gjorde, gjorde det tidigare, jag vet inte om de gör ännu. Men de gjorde en sån artikel i säga pojkar eller något sånt här. Ja. Då. Och då gjorde, gjorde det där, jollade med, med min pappa. Och så mm. sa han att det där att. Att, det, att han var med, med, med honom, det där. Att, att han har varit den som har uppfostrat honom då när, jag var, när han var riktigt liten. För Då hade vi liksom Jokerrytt och Hartvallarenan och det ena och det andra. Och det då hann vi inte tillbringa så mycket tid. Din farsa var en hjälte, hörru. Ja. ja. ja han, han, var, han tyckte ju om det såklart. Han de var ju och han tyckte om det. Han skötte om jolle. När du såg den här, jag har ingen att... Ja, då vaknade jag. Då ja. jag ju liksom att om Jolle tycker på det där sättet så, så måste det ju liksom stämma. Och det där, så nu har vi ju talat om det sen efter det. Det måste ju ha gjort ont. Ja no, klart det gjorde ont liksom. Ja. Men, men man kan ju inte liksom inverka på förflutna, eller jag har inte ännu klarat av det. Ännu. Så det där, så, <laughs> Än. <laughs> Än, så det där, så måste man se, bara vad man gör liksom tillsammans. Så nu har vi ju liksom... Nu har vi ju... Mycket med alla de där pojkarna tillsammans. Att, att vi tillbringar ju massor med tid. Du har, du har, du har tre grabbar? Jag har tre pojkar. har och, och Om du inte med Jolle spenderar lika mycket tid, så, du, den, så, så hur är det med de, de två andra? No, de, de, de har ju liksom... Nu förra sommaren, till exempel, eller varje sommar nästan, så, så bor de hela sommaren med mig. liksom. Att de är inte hos sina mammor överhuvudtaget. De var en enda natt, så de var alltid, alltid det där i Sibbohus hos mig på sommaren. Och, och Leo till exempel, han var den här veckan hos mig. Och, och, och det där. Och Jolls, jag träffade honom varje dag, han bor nu granne till mig. Danne är nu i Amerika han är och spelar ishockey där. Och han går i skolan, där. han får dit när han var femton. Men han är ju mycket sen här, så alltid när han är här så tre, fyra månader på sommaren så då bor han ju hos mig. Men vi rings liksom... Typ om de inte ringer en gång om dagen, åtminstone alla till mig, då är det nog... Då går det för bra för dem. <laughs> Men det är nog alltid... Får man, sen måste man, liksom, man måste man måste prata med dem. Och, och Danne ringer någon någon från Amerika. Han har inte gjort några mål i matchen. Alltså, då är han jävla ner. Det här blir ingenting. Och så kan han ringa... liksom två gånger per dag och, och tala om den här saken. Men sen när han har gjort två mål och passar ett, så det där, som han gjorde förra veckan, så, det där, så kan det gå många dagar när han inte ringer igen. Och Leo var förra veckan hos mig och igår var jag med Ollo och tittade på min bror. Och, och det där. Så, det har varit, så jag har nog hemskt mycket. Liksom jag förbrukar nästan all min fritid sen med de där pojkarna nu för tiden. Och Det har jag gjort redan liksom i många år. Ja. Vi har hemskt liksom bra förhållande. No, vad tror du är hemligheten till det? Varför, varför, varför har ni det? Jag vet inte. Vi har alltid kommit bra överens. Och, och det där sen lär man ju sig massor. Liksom, man måste, jag har alltid varit liksom på det sättet att jag har varit ganska sträng på det sättet. Jag tycker att, att det där, pojkarna måste ha några gränser. Att om de inte har några gränser så känner de sig otrygga. Och, och de vet att då, och då funderar de att ingen sköter om dem. Jag de har alltid haft ganska tajta gränser och, men vi har aldrig haft några problem med det. Och, och det, har, det har gått ganska bra, för de har ju aldrig liksom... Jag vet inte om de har rökt, en ro, jolla han har rökt rökt lite men de andra pojkarna har aldrig ens rökt och de dricker inte sprit. på det sättet. Ja. när jag har börjat i Hanken så klart går han på någon fest, men ja. det där... Den är dricker aldrig, han frågar en gång varför ska jag få till Hangöregatan när jag inte dricker något ändå? Han är ändå 17. Ja. Så skulle man tro att han skulle... men, men jag har aldrig haft några problem på den här sidan med dem. Att, att, och, och, och sen har de nog klarat sig relativt bra, att de har en sådan trygg framtid. Nu, det, eftersom du har haft stränga, stränga regler och så, här, så måste jag ju fråga, att, att, att visa Jolle sin första tatuering genast? Nej, nu på det sättet han, nu frågade han alltid mig alltid, den där tatueringen. Jag gav aldrig lov och han tog den ändå. Men det är en bisak, det är ju hans egen personliga sak. Jag kommer ihåg då när vi liksom uh, skilde oss med Lena och så gifte jag mig med Merikukka och så kom Danne till. Så, då var han lite så där liksom rebell för han ville ha uppmärksamhet. Ja. Och han märkt att han var lite åsidosatt men det gick ganska snabbt om sen och man måste ta hänsyn till honom. Det där, det där är intressant. Alltså, hur, vad, är det, vad är det för symtom? Hur, hur agerar man? Hur märker man att nu? Nu Han färgade håret till exempel. Han var ljushårig och han färgade det till svart. Och, ja. och Han gjorde saker för att han, man skulle märka honom. Och, det där. och då måste man ju liksom ta hänsyn till det. Men, äh... Är det, ibland så tänker man att man måste prata om saker med, med deras rätta ord och sådär att hej jag vet att du nu känner dig och sidorsatt eller, eller och så här. eller, eller hur, hur, hur samtalar du med honom? No, man bara pratar liksom om, om saker det, det var en svår tid på det sättet liksom yeah. och det hade ju såklart också med vårt äktenskap och era, att det var det tog ju inte lång tid sen det där det tog lite på ett år bara. Mm. Och så gick, blev det bra i med Jolle. Det var en kort tid som det var så här, men efter det har det gått nog bra. Uh, jag var för, för något år sedan så var jag till, till Japan med mamma. Det var inte meningen att mamma skulle komma på den resan men, men hon som skulle komma på den resan så, så vi umixit sen mer. Så, så äh, mamma hoppade in och så, så kom hon med på den här resan och vi var elva ja. där i Tokyo. Ja. Och det är ganska intressant när man är med sin mamma någonstans så mm. länge, bor på samma hotellrum och så här. Liksom, ja. det, vår relation ändrar och växer ganska mycket. Och du har, du har haft en lite liknande upplevelse då i Sydafrika med Jolle visst? Ja, vi hade på det sättet att det fick hjärtinfarkt där och sen hade vi flygbiljetter hem och så fick man inte flyga liksom på två veckor. Så blev vi med Jolle där två veckor på Tuomisen. Bodde bara på ett hotell och det fanns nog ingenting mycket att göra där. Vi tittade på videon och var på stranden. Och jag tror att han var och lite och surfa och något sånt där. Jag orkade ju inte göra något då. Och Nu är det tid tider, men sen har jag ju varit liksom tillsammans med honom också. Vi seglade Atlanten tillsammans. Så. Ja, sant, ja. Och det där, vi har gjort massor med grejer tillsammans. Ja, Vanligtvis när man pratar om att pappa sånt son är i de man far och fiskar lite. Ni, ni best ja, vi tar lite längre <laughs> lite <laughs> ja. längre båtar! Ja, nu no, har det ju stor betydelse, liksom. att Man måste liksom Det är ju... Det är att sätta lite plåster bara på såra om man bara far Nu måste Man måste tillbringa <laughs> lite längre tid med dem. Och och de behöver den där längre tiden. Men jag, när ni är i, i Sydafrika, du har haft en hjärtinfarkt, överlevt och, och sen så, så blir du där med Jolle. Så det, det, det måste ju ha varit, de diskussionerna ni måste ha haft där, ni måste ju ändå kanske ha pratat om det, det är ju ändå en stund där pratat, han nästan har mistat sin far. Ja, det är ju klart att vi talar mycket då. Och vi hade tid att prata om allt. Att, att ja, inte Vi har nu gått igenom allt och såklart, det är, man blir bli skrämt när man får hjärtinfarkt. Man måste sen ändra lite på sitt liv om man vill leva länge. Ja. Om man inte vill så kan man ju, behöver man ju inte ändra. Allt. Ja, det är ju massor av människor som dör två till tre år efter den där hjärtinfarkten. Jag läste någon undersökning. För de tror att de är friska och så tar de inte de medicinerna och de gör ingen livsförändring. Men jag har nu försökt göra allt, jag tar medicinerna, jag blev vegetarian och jag tränar 3-4 gånger i veckan. Så ja. Livskvaliteten har blivit mycket bättre efter det egentligen. Och sen var jag på en check så jag har inga problem mera. Men det är klart att då när den händer så går man ganska nära döden och då är pojkarna där bredvid och de blir livskrämda. Ja. Det blir en grym chock åt dem när de ser att pappa förs med ambulans och han har fått hjärtinfarkt. Så det, var, det tog en tid för dem också återhämta sig, för då måste man ju prata med dem. Ja, hur, hur gick de diskussionerna? Det här är ju otroligt intressant. Nå, inte kommer man ju ihåg allt vad man pratar om, för att man såg ju inte... De, de får ju hem sen, och jag blev med Jolle där bara. Ja. Att det där... Va, det är ju den där skrämmande... Sen måste man ju övertyga dem att de kommer nog att leva ännu. Men det ska inte vara vår. <här> att det går nog bra. Det här, att, och man måste förklara den där sjukdomen, man måste förklara vad det betyder och man måste förklara vad man måste göra för att, för att klara av att leva länge. Och det är ju det när man, har fått liksom, när man har fått barn vid äldre ålder. så tycker jag att man har liksom skyldighet att, att leva ett sånt liv att, att, det där, att, att man lever så länge som möjligt. Man kan ju inte veta när man får cancer. Men ja man kan i alla fall göra alla saker som man kan för att försöka leva. För när du har fått dem äldre så är du skyldig liksom att leva så länge att de slipper på världen. Ja. till världen. Och det där. No, nu är det ju en ganska bra situation redan för att Danne fyller 18 efter en vecka och, och Leo går i Hanken och, och Danne klarar sig bra där med. Och han är ute i världen. Att... Ja, <laughs> ja. ja han, Leo var också tre år i Amerika och ja. han spelar ishockey där så kom han hem och så gick han på ishockeyträningar och, och så sa han att det där med mig att, att nu, märkt, nu har jag nog märkt det här att jag blir nog aldrig ishockeyspelare, att jag slutar nu. Ja. Och efter det har det inte varit en enda gång jag spelar. <laughs> så provade han in till Hanken och så kom han in dit. Så jag är jävla nöjd att han inte blir ishockeyspelare. <laughs> äh, du har ju äm, alltid, alltid uppmuntrat grabbarna att göra vad de vill. Och, ja. och, och, har du försökt styra in dem då? Sådäran? Snällt att, hej nu gör du det här och nu borde du göra det här. Inte vet jag, inte kan man riktigt styra dem. Att, jag tänker bara, du gick hanken, han ja, gick han hanken. Man kan inte riktigt styra dem, för om man börjar liksom att styra dem så, så brinner de inte för det vad de gör. Mm. Man måste nog låta dem göra vad de, vad de vill. Att vi har ju liksom alltid haft nu, nu till exempel så bor vi ju på det sättet att Jolle bor grannet i mig, min syster bor 100 meter från mig och min bror bor 200 meter från mig. Och mamma bor en kilometer för mig. så det är ganska och, och när man bor på det här sättet så kan man liksom sköta om varandra. Ja. Liksom man kan se till att det, är det andra klarar sig. Och, och det där och, Till exempel så varje weekend så <coughs> går jag till min morsa på morgonen och, Köpa bullar och så lagar vi mat på eftermiddagen. Och, och så kommer hon till mig, hon är 93 och, och, och minne fungerar inte så där bra och någon måste köpa om henne. Och på veckan när jag jobbar så sköter min syster ganska mycket om henne och så har vi skaffat människor som hjälper så där varje dag, två gånger. Någon människa, och, ja. och hjälper henne. Och, och det där. Och vi har ju ganska mycket problem på det sättet i, i familjen nu för att det där, för att det där, min bror har cancer. Och, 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 och just igår på Borgå sjukhus träffade jag honom och i förrgår var jag med Leo och träffade honom yeah. där. Och det där. Så han har inte mått så bra. och det där. Och, så det har jag gjort, på det sättet, då måste man ju liksom ställa upp för båda. Liksom, yeah. för Både för mamma och för, för det där. För, för sin bror och försöka liksom hjälpa dem så mycket de kan. För att, det är ju inte så lätt sen när man får cancer. Nej. Det, det, bara, din pappa hade cancer visst? Ja. ja. Så du, på det sättet här, du, du har du ju sett hur, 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 det kan, ja. hur det kan gå sen. Det går, ja, det går dåligt. Om man inte klarar sig, och man, är klar, man vet är inte. Han har ju lev, cancer i ganska Jag kan tala om det därför för att han har Ja gjort en, en i Sibbo, ja. tidningen gjorde, han sitter i kommunalförbättringen. Och, och i det här området jag är han med där. Så han har berättat om det, det elever. Han kanske, det, okay. så Nej, det Det är ju inte så hemskt lätt. Om man nu ska välja ställe så kanske inte det där Nej, man kanske kan inte. Nej. Man vet inte hur man klarar sig. En, äh, då när din då när din, din pappa gick bort i, i cancer, så den här kolumnen som jag läst lite sådär med glansiga ögon på tåget hit, så, så skrev du att, sa du att när han gick bort att du förstod inte riktigt hur hård åsumma det, det kommer att vara eller hur hård <laughs> inverkan det kommer att ha sen i, i framtiden. Nej, man förstår inte. Att, att det är ju på det sättet alltid att när någon kaveris pappa dör eller någon så beklagar man, och det är något där, man fattar ju inte vad det går ut på och sen när en segen pappa dör. Och vad som sen händer, liksom, hur mycket det förändrar ditt liv. Och, och, och sen började jag fundera, liksom, att vad skulle jag kunna gjort annorlunda? Skulle vi ha tillbringa mera tid? Ja. Men, men vi tillbringade mycket tid och pappa gick på varje jokeritsmatch och han var alltid med. Och vi bodde i Sibbo och, och bredvid varandra så nu tillbringar vi ju ganska mycket tid. Ja. Men det där, det tar nog hårt. Liksom. Det tar verkligt hårt och det kan man ju inte fatta. fatta. Min, min pappa, pappa är ännu i livet, men, men äh, farfar är inte så man har ju sett det här när, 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 när ja. liksom någon mister sin pappa. Men inte kan jag ändå säga att jag riktigt vet vad det är som väntar, men du sa just att det, det ändrar en som människa. Nej, man vet inte, något. man förstår inte överhuvudtaget. Vad är det som, går det att beskriva, vad är det, som, vad, är det som, vad är det som händer? Vad är det som, vad är det som ändrar? Liksom? Mm, det är ju kanske det att, som händer att man kan inte förstå det att man aldrig ser honom mera. Mm. Och man kan aldrig prata med honom mera. Att han är totalt borta. Liksom. Att det är liksom grym chock. Om du har haft någon som du alltid har kunnat prata med. Och som har, som har, som har levt med dig hela ditt liv. Så Det är liksom... Det är ofattbart. Man, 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 man fattar inte. bara. Nej. Ja. ja men namn och allt. Man... Har du ännu så att du är sådär, fan man skulle ringa farsan och fråga? Nej, inte har vi det på det sättet, men nu tar det hårt det att har, det, har, det, det var pappas födelse där här för några veckor sedan, och sen så var vi där med, med min bror vid graven och för en lykta dit. Så nu, nu tänker man på det ganska ofta. Inte ofta, men emellanåt tänker man på det. Och, ja. och funderar då. det. Och funderar på den där saken. Varje gång blir man lika så sen, blir det en tanke att, att nu, är, nu, är liksom, nu är man nästa? No, ja, det har man varit tänkt redan länge, att man är nästa. Men på det sättet tänker jag så överhuvudtaget. Liksom, jag har nu sett såklart när min bror har fått den där kansen att, att han är såklart rädd för, att, för döden. Det är ju, jag tror inte på människor som säger att de är inte är rädda för döden. Ja. Då pratar om shit. Ja. Att det där ser man, det, det tar en människa när man vet att man har möjlighet nu att dö i närmaste framtid. Eller så kan man klara sig, inte vet man ju länge han klarar sig. Ja. Och hur det där, man vet inte hur det där medicinerna, om de, han får först veta nästa månad om de har hjälpt. Och. Och sådär, men nu ser man den där skillnaden. Liksom att man börjar fundera på det. Men jag har nog inte funderat så är hemskt mycket. Där är ju det är också det att man är syskon, så är ju, jag tänker att man inte blir ensam på sätt och vis med, med de här grejerna. Då är det på det sättet liksom, man måste komma ihåg, liksom, realiteten är det att du har nu dina kaveri. men de är nu dina kompisar och sen när de liksom blir äldre och de får sina barn och de har sitt jobb och, i sin familj är inte, inte de är på det sättet mer som du var när du var ung och du var, hängde ihop med dem. Och ja. Du träffar dem nu och då. Och det är en, alltså, nu är den där familjen då, den enda som du har. Liksom, det är hemskt nära dig. Att inte blir det så där hejsan, om du går någon gång på middag med dina kaver eller går någon gång och äter med dem. Eller, så Vi var någonstans på Mallorca med kavererna några dagar. Så det är kiva såklart. Ja. Men inte har du något stöd liksom när det händer några saker av dina cover, att De som stöder dig och de som sköter om det är dina söner eller så är det dina syskon. Och, och den där inre familjen. Att, att, att det är ju bara ett faktum. Och åt mig har det i alla fall varit så. Och sen om man har någon fru eller, eller flickvän eller sånt så det är ju en annan sak. Så den sköter säkert också om en. Så därför är det ju viktigt. Då, har dina grabbar någon gång hamnat och hand om pappa? Ja, jag Jolahamn och jag, då tar hand om mig när jag fick den där. Men... Det är ju klart att de... Danne är hemskt i alltid när jag... Det där. När han ringer, ringer från Amerika och frågar vad gör du? Så säger jag, sa att jag ligger här på soffan och tittar det där. Titta på tv eller tittar på någon serie. Och... Har du faktiskt det där... Har du ingen sällskap där? att, att Vad ska du göra hela det liksom att, att det där att... Kommer inte nån och hälsar på dig, eller vad ska du göra? Eller? Han är hemskt orolig hela tiden. Jag är på det, att han är hemskt orolig att jag är jag liksom, att Klarar jag mig ensam? Ja. Han kan inte förstå det. Liksom, jag har så häftigt jobb och så mycket att jag Fast på weekenden också. Att sen när jag är hemma klarar jag mig bra ensam. Och, och där bor ju vem som helst bredvid. Men han är hemskt orolig att hur jag klarar mig. Dina söner har alla pratat väldigt gott om dig och gett intervjuer. Jag tänkte säga att du har suttit <laughs> bredvid där. <laughs> men, men du nämnde innan här när han, uh, Jolles intervju med din pappa. Då när, ja. han, då när, då när du sa pojke han sa att du hade varit frånvarande. Och därför valde han så. Men han har också sagt att, att han vill uppfostra sina, möjligtvis då om han får barn så vill han uppfostra sina ungar så som uh, han har blivit uppfostrad. Okay. Jo, jag, man måste ju komma att det var Lena också var med. Ja, att inte var det bara jag. Ja, Så vi hade... <laughs> Ni... Jag ville fostras som Lena. <laughs> <laughs> Nej, ja. men jag menar också att det inte var det jag som var borta, bara att det var ju Lena också. Då för, ja. att... För, att, för att din pappa <laughs> ja, jobbat. mycket Men det där, det har ju ingen betydelse bara att vara borta. Och det där... Men det, det där uppfostran, det är ju på det sättet att du lever ju själv. Liksom, jag tycker att du uppfostrar mest dina söner med ditt exempel vad du gör. Mm. Kan du kan liksom påverka dem vad du, hur du vill att de ska bli. du ska bli ingenjör, och du ska bli ekonom och du ska bli det här. Men du kommer med ditt exempel och med det du talar om med dem, om, och det här så det är mer den där uppfostran. Det är bara då när de är liksom typ 15, 16 år som du måste ha de här gränserna. Men det, går ju sen, liksom det är ju bara några år som du ger de här gränserna så att de inte ska få på villovägar. Ja. Men sen är det, går det av sig själv. Liksom och, och du lever med dem och, du, och, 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 och det där dagliga. Hur du själv gör. Så det, där. Så det är ju det som, det som inverkar på deras... Alltså. Där vi 15-16 så där kommer ju ett viktigt beslut för många. Då högsta är ska man fara någonstans och utbilda sig. Ja. Ja, men det hade vi nog med Jolla liksom ganska mycket. Eller det... det jag kommer ihåg då när han... Alltså, bara alla hans kusiner gick till, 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 det, till det sån här yrkesskola. Och, ja. och han skulle också gå dit. Jag sa till honom nog då att det, det är nog på det sättet. Det spelar nog ingen roll vad du tycker att om du bor här så läser du till Och ja. <laughs> han läste till studenter. och jag kommer ihåg sen när han hade sin studentmässa på så tackade han nog mig. Nu var det helvetes bra att jag läste <laughs> till student. <statiskt. laughs> Men han var inte glad när du sa det? Nej, var, det var grymma gräl då. Det var så? Ja. Okay. Men nu gick det sen om. Sen när han hade... När han... Han, han, han fattade vad jag menade. Så, så Men han var nog nöjd sen efteråt. Jag kommer ihåg när jag, skulle, jag hade blivit student och så skulle fara i Vasa och studera till lärare. Ja. Och jag, jag kom in men så tänkte jag att, jag hade en, jag hade en flickvän då i, i, i hemstaden, så tänkte jag att nej, men jag väntar för att hon ska komma med sen nästa ja. år. Att jag väntar och så tänkte jag att jag skulle kunna spela gitarr ja. ett år på någon sån här folkhögskola. Ja. Så kommer jag ihåg, då sa morsan att man kan nog spela gitarr i Vasa, nu far du. <laughs> <Ja>. <laughs> och det var ju jättebra. Ja, alltså ja. vad skulle jag nu bli att spela gitarr ett år? Det var ju klart jag skulle fara iväg. Men... Men Nä. där behövdes en liten sån där ja, ja. buff i ja, sidan. Ja, men det måste man emellanåt göra, för, för man har ju mera erfarenhet om det där, och det där. Men nu är det där liksom, nu när Danne till exempel, Leo behöver ju inte så där mycket, han har flickvän och han studerar och det är allt klart, men, men det där idrottslivet är ganska hårt sen, för han har grymma mål, mm. Danne, att han, han, han vill spela i, i högsta, högsta ställen och han klarar sig bra. Och då behöver man ganska mycket stöd. Att det är problemet ju då är ju att om man har jävla höga mål så, och, och sen man inte riktigt genast... Vet du, man måste hela tiden klara sig bra och komma dit. Så ja. det, då, då kan det bli problem. Och han tränar ju året om och sommar och allt. Att det, det är ju bara så att om, om, om han tänker bli det så, så det är det ju inte lätt, liksom, det där är du, du har ju följt med, hållit på som, som ung och så vidare men också följt med väldigt många väldigt nära, på nära hållet, ja. toppidrottare. Är, det, är du så där, när han säger att han vill bli toppidrottare, är du där toppen, gör det eller är du mer rädd? Nej no, inte är något, jag är, jag är ganska neutral med det där. Att, att det är vad de gör. Oberoende är vad de gör så måste man ju stödja dem. Mm. Det är liksom det hela jotton i det. Att De måste själv välja vad de vill göra. Om de inte själv väljer vad de gör, så kan de inte brinna för det. Om de själv vet vad de vill och de gör det så de brinner Och Då måste man ju bara ställa dem. Och det får man göra varje dag. Det är ju alltid något. Alltid något. Ja, Framförallt om de ringer hela tiden. Ja. Så är det, ju liksom. ja, ja, det finns ja. såna dagar när någon inte skulle ringa. Att ofta ringer de liksom. Alla. Hey, de, de fundera, vi har pratat mycket, och de ringer åt dig och du, du har hjälpt dem och, och, och väglett dem genom livet. och så vidare. Men, men vad, har de, vad, har, vad har du lärt dig av dem? Det alltså, funkar säkert båda vägarna. Va? Nu har jag har lärt mig av dem att uh, uh, deras liksom inställning är ju helt annan än min. Bara. När vi, jag var ju helt galen när jag var liten. Jag, jag hade sex i medeltal och de klarade sig bra i skolan. Och ja. De har ju en helt annan inställning. Och, och det där sen lär de ju mig hela tiden allt om, om det där, vad ungdomarna gör och vad de är. Men nu, nu säger de ju att jag kommer ihåg när vi satt en gång, det var många år sedan, vi på, och drack morgonkaffe där i och Så sa jag att jag bli sån Youtube-typ. Ja. De blev ju helt galna. De att farsan, du kan inte gå på Youtube. Det är för unga, fattar du? Att du känner ut som du går på Youtube. Så sa jag att är en sak ska jag garantera att, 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 att det där. Om jag går nu på Youtube, så efter ett år i den där Youtube-mässan, då kommer de att be mig dit och tala. Det där. Och så gick jag dit och så, och så bad de mig att tala <laughs> efter ett år. De sen, sen vill de mera vara med på mina Youtube. Det är så. <laughs> ja. Men nu har vi mycket diskussioner hela tiden om alla möjliga saker. Ja. Um, jag har, en, jag har en, en, en liten kille, han är lite på tre månader. Okay. För tillfället. Uh, det har ju ändrat på, på livet. På, på många sätt, man, man, man gråter lite lättare och, och, ja. och, och, och inget, ingenting annat har så stor skillnad. Nej. Har, har jag märkt. Ja. Och, och det har du varit inne på redan lite, det vill säga att, att businessen och politiken är, är sekundärt. Att, i, i, egentligen. Men när insåg du det? Ja, nu insåg jag det sen det när man blir lite äldre, det kommer jag ihåg vilket skede, men nu. Nu insåg man, att alltså man måste ha ett jobb, man måste göra något. Och det är ju ganska viktigt och jag är ju ganska sådär att jag vill uppnå sen liksom att till exempel nu i riksdagsvalet så måste vi få massor med riksdagsledamöter. Och det där, och jag jobbar hårt för det. Men sen liksom, man klarar inte av det där arbetet om man inte har det där stödet från sina söner. Om man kan tala med dem och de där pojkarna de ringer. Alltid att hur det gått nu och hur det går. Det och, och det är ja det kommer nog att gå bra i valet, sa Danne. De stöder en också, liksom, på samma sätt som hon har stött dem. Att, ja. a, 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 att det där. Men nu har man ju... När man blir äldre så förstår man nu, förstår man just att, att, att arbetet nu att Det är nog viktigare med släktingarna och, ja. och barnen. Men... Äh, jag är, jag är 38, har, har jag länge tills jag, in, jag borde inse tills det är riktigt alltså, mm, när, no, när är det för dig? Nu no, har ja, ja, ja. <laughs> ja, det börjat <är> kollatat det redan. Det hörde det, just. <laughs> Men äh, du, äh, du har också pratat om det här med att bli, när man blir pappa en andra gång. Ja. Alltså, och en tredje gång sen. En, ja, jag tänkte andra gången, alltså äh, andra kullen. När man är äldre, när man är 50. Ja. Så, kan du berätta om den där kolumnen? Det var någon kvinna som hade skrivit någon kolumn om om att, var det, var, var, jag minns inte ordvalet, var det oansvarigt att bli...? Ja, Det är orättvist oansvarigt att man sådär, att i en sån där gammal ålder blir pappa. Skrev hon i en kolumn och så nämnde hon mitt namn där. Jag vet nej, inte, det är så att jag inte vet hur oansvarigt. Tanne är 18 nu och, och nu har vi inte levt 18 tillsammans med honom. Nu klarar han sig bra ur den. Det skulle ändå vara att mig att det Funderar du på det då, då när, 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 alltså innan, innan, han, innan han kom? Alltså att nej, att kan jag, jag alltså, är jag gammal, är gammal eller är ung? Nej. Det fanns inte någon sånt. Nej. Intressant. Nej, inte. Jag var inte så gammal då. 50? Naja, vad är det nu då? Är det så? Ja. 50 är ingen ålder? Nej. Alltså det märker du sen när du är 50. Det är så? Ja. När är när, när en ålder? När börjar det Inte märka man det när man blir äldre. Om liksom. man håller sig i bra form och, det där och, och rör sig och, och lever ett bra liv, så inte märker man att man blir äldre. Ja. Nå, som sagt, Jag har en tre grabb där hemma. Och jag jag bara tänkte fråga dig, vad, vad har jag framför mig? Nå, det, det kommer ju olika skeden alltid. Liksom med barnen att, äh, att... Är det en flicka eller pojk, en Pojke. Pojk. No, då har du nog mycket lättare. Är det så? Ja. <laughs> det tror jag i alla fall. <laughs> jag jag har ganska, <laughs> ganska lätt med de pojkarna. Alltså, i, i, i varje skede är olika och det kommer olika problem. Det kommer med alla saker olika problem, Det behöver det bli några stora problem. Man måste bara liksom vara närvarande och, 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 och störa dem vad de gör. Det är ju det enda man behöver göra. Ja. Har du, en, har du varit en sån farsa som har pratat med dem om, om blommor och bin? Nej. De har bara lärt sig det. Sen jag börjar vi, fundera på alla faser man ska, i, ska i, gå igenom. alla Nej, Vet du hur det går? Sen när du börjar fortsätta, att du ska börja prata med dem så har de vetat det så liksom många år. Det är så. Ja. Så du sätter dig ner på, ja, på sin och säger, och de är bara så, inte Det är sådana saker du behöver prata om. Okay. <laughs> <laughs> de kan man skippa. Ja, det de har aldrig talat med dem om det. <laughs> Nej, det behöver man inte ha. Det behöver man inte fundera på. Nej, det behöver man nog säga dig. Jallis, stort tack för det här samtalet. Tack. tack. <här>